foxes are on the loose and ready to spend some cash. Will the young entrepreneurs of Topeliusgymnasiet be able to convince the foxes? Find out on this year's Fox Gauge. First off, we have Victor from Magnetica. Will his magnetic idea attract the investors? 6 000 euro i utbyte mot 10% av företaget. Ni kanske där hemma har en vägg. Tänk om man skulle lägga en magnet i det, eller flera magneter. Då kan man undvika att borra väggen och istället hänga upp saker och ta ner dem utan att bry sig om att det ska vara hål i den. 6 000 euro som går till patent och bättre prototyper av produkten. Då får ni ju 10% av det efter att vi har sålt det här patentet till ett stort byggföretag då. Intressant produkt. Ja, verkligen. A confident pitch from Victor for his magnetic wall technology. Daniel kicks off the interrogation with a few questions about the cost to the consumer. Hur ser det här kostnadsbilden ut sett mot slutkunden, konsumenten? 50 euro dyrare än en vanlig giftskiva. Och har du tänkt på det här distributionen av det här? Vem är det som ska liksom slutkunden för det här? Många som bor i städer har ju blivit värre och värre att använda verktyg. Det ger också dem lättare att lägga upp saker på väggar och lugn och ro för att inte behöva tänka på att väggarna får mycket hål i sig. Alltså om jag förstår rätt så kommer det alltså finnas färdigt gips. Jo, det kommer färdigt finnas giftskivor och de där magneterna. Precis. Jag skulle vara intresserad, men jag tänker att skulle bli mycket mer pengar än 6 000 euro. Ja. Det 100 000 i alla Ja. fall. Speciellt beror på tidigt utvecklingsskede. Ja, no. Produkter. Sen alltså skulle jag kanske vara intresserad av att inte sälja patenten till ett bolag utan Ja. till ja. Licensiera ut det. Jo. Man är väldigt optimistisk det här som man frågar efter. Answers to every question. But will the 6,000 euros be enough for Magnetica to succeed? Christopher is ready to bring an offer to the table. Jag skulle vara beredd till investera. Jag skulle kunna föreslå att 12 000 euro för 20%. Men så skulle jag också behöva få ett lån på 100 000 som betalas tillbaka inom 3 år. Om det är okej, så kan jag komma med på en lilla del där, så får du både Toffe och med får mycket komma med vår kunskap. Jo, det låter bra. Köpa en. Ska du köpa här? Ja. Ska du ha en på här? Tack. Victor walks home with 2 foxes in the cage. Next up, we have Marcus and Linus with EW Pricing, who kicks things up with a thought-provoking video. Vi söker en 50 000 euros investering för 15% i vårt företag. Vi söker investeringen för utvecklingen av appen 4,5 år för att få tillbaka investeringen. Det Galbekraftverk har 4 800 som använder deras tjänster. Vi räknar med att åtminstone 50% prenumererar på appen. Så budgetet, så den här appen så är ju en prenumeration och är 5 euro i månaden. Ta med det Galbekraftverk så får vårt företag en vinst på 70 000. An electrifying pitch from the duo, with a solution to help you cut down the cost of your utility bills. But are the foxes also seeing the spark? Har Galbekraftverk idag någon form av e-plattform där hushåll kan följa med sin förbrukning? Jo, det har varit här med den här våren så ska man få tips på hur man kan minska förbrukningen på företag. Den här appen så måste ge lite mer. Mervärde måste komma ur från den appen för att det så ska vara vettigt. Men hade utvecklingen av den teknologin som tar fram de olika mätvärden som skulle driva den här, så där ska jag vara intresserad av att vara med och så krävs en förändrad affärsmodell att ni frångår det traditionella app-täcket och istället skapar det motorn som kompletterar deras system för att ni levererar ett gränssnitt, ett API helt enkelt. Ja, det 50 000 euro här räcker tror jag inte, speciellt om vi ska laga den här uttagen och mätapparaten hårdklara räcker
det godkännande organ som man måste genom och FI-märkas och allting, så det är nog jättemycket dyrare än det. Så jag skulle nog rekommendera för handelssumman att bara satsa på mjukvaror. Ja, vi hade nog tänkt köpa in och anställa folk att utveckla det appen åt oss. För mig i det här skedet så avstår jag. Helt riktigt med kunskapsområde heller det här med utveckling av software och hela det här elbranschen så där avstår. With the majority of the foxes out due to uncertainties in the business model, Daniel is ready to bring out an offer with his experience. Jag jobbar med att utveckla som det typer av appar. Min input för är det 15% bara att vi utvecklar det mjukvara som behövs för steg 1. Så för 15% så utvecklar jag basversionen för vad ni behöver. Och vi får tack till det. Ni måste inte gå med båda. Det är det enda förslaget som finns på bordet just nu. Och kan vi tacka det då. Perfekt. Linus and Marcus walks home with not money, but the experience of an tech-savvy entrepreneur. Next into the cage we have Oliver with green threads. Will the foxes follow the thread? Jag skulle behöva 10 000 euro till mitt företag. Om man handarbetar mycket och om man har mycket garn hemma så är det lätt hänt att det bara lämnar och ligger i lådor. Med tiden trasslar det ihop sig mer och mer och det är hemskt. Och så försöker man reda ut det. Lösningen då är mitt företag dit man kan skicka sitt garn som man inte använder så att andra kan få använda det. Tanken är att man ska kunna få tillbaka lika mycket garn som man ger. Det ska finnas en app eller en hemsida där man kan betala för mönster som är summa en gång i månaden. Och man kan köpa och sälja garn. Tanken är då att det ska finnas sån här lådor dit folk själva får för sitt garn. Och så kan man så fara och hämta om man har köpt någonting. Så jag skulle vilja ha 10 000 euro och få hjälp med att utveckla appen eller hemsidan. Och då får ni 15% av företaget. With the presentation all stitched up, Christopher would like to know how Alva got the idea for this business. Ett intressant problem som du har hittat. Berätta gärna lite mer om det själv. Är det här en sak som du har märkt själv att det är ett problem? Just jag själv har liksom flera olika typ plastkassar hemma som bara trasslar ihop sig mer och mer. Och jag vet att då typ, när jag var mindre och just började handarbete så hade min farmor lite samma problem, så hon gav mig ofta som det restgarn som hon inte använde. Jag tänker att skulle man vilja ha som över hela Finland det här, kanske det skulle vara en idé att istället med postens. Men med grejen med den där lådorna att det ska skickas någonstans eller ska det bara placeras där och så ska man hämta ifrån samma lådor på samma ställe? Ja, alltså lådorna ska finnas på ett ställe och så får man själv för 10 garn och hämt. Bra det här observation och problem som du har nystat fram så att säga. 10 000 euro som sagt så är nog, det räcker inte riktigt någonstans. Men det är ju definitivt en företagsidé som ligger fullständigt rätt i tiden. Och som jag sa, en superbra observation som du har gjort. Vad i vilket skede av utvecklingen och möjligheterna vi ligger för det här och vad kommer det kosta så kommer det avstå. Daniel declares himself out of the yarn business. Has this tied a knot on Alva's investment opportunity, or will a fox jump in to help untangle the details? Man ska säga att man köper lite först och så ska man köra upp det till 20 000. Kan som sagt tänka mig att vara med förutsatt att vi kan bredda på det här användningsområdet. Jag kan vara med på de andra 10 000 dygn, men jag skulle nog vilja ha 12% i bolaget. 24% för 20 000. Ja, men jag kan gå med på. Fina saker, tack. Frank and Caroline threads confidently into Alva's venture. Next up, we have Sumi, who has sketched up better ecosystem for digital artists. Drawings with a story. There are other apps that already do this thing, but the problem is that most of them, they are quite disorganized, which is not really nice for the eye, in my opinion.
And also, some of them are quite illegal because they steal the artwork from the other artists. In Ritons, it's more organized, and we have 2 sections for the ones that have more experience and the other ones that are just beginners. Now, the reason why Ritons is better than the other apps is because the author can earn more, and also their artwork is also protected with copyright. And also that inside our branch, we are thinking on sending tips on how they can improve their art if they want to. And also the ones that want to become also artists. And the way that we are going to earn money is through ads. In the end of the story, we are thinking that they can put like 2 ads, which we would take 50% from them, and the 50% the author can take it. The problem is that there are other apps that are more popular than Ritons. What I was thinking a way to fix this problem is to sponsor other artists if they can review our app and see how good it is. It will cost like around 1,500 each. This app is quite easy to do. The programming is not really that complicated. Quite an easy app to do where you can make a lot of money. And that was all. Confident about Rittun's money-making potential, Sumi wraps up her pitch. Daniel jumps into one potential advertising revenue avenue for the creative app. Regarding the in-app ads, will you be like creating these tailor-made for different companies who you contact and sell these ads to, or will you be integrating, for example, Google AdWords or other ad networks such as, for example, TradeDoubler or? The one in Google is more easy to do than to go to another business and ask them if we can promote them, since it would take more time. So I think we go with the Google. Bet there's some side product or entry product here with the emergence of artificial intelligence to create images based on a text prompt. Yeah, you don't necessarily have to be an artist to earn a lot of money to do this thing. It feels maybe like a little bit of a risky investment for only 5% for 7,500. Depends on if you're looking to grow sort of astronomically, but I don't know how big the user base is for such an app. 7,500, even though it might feel cheap, it's still, what is the risk involved here? How confident are you that it will take over the world? For that amount of money, probably investors would like a slightly higher percentage. I know that I would, for sure. As Frank said, it's quite difficult based on what you see to really get a grip of the potential. So it would be like a high risk investment in that regards, even though the actual sum is not so big. And I would look at it almost as more of a philanthropical investment in something to promote like creativity within this business area, but still a high risk investment. But I'm interested if I can get one of my fellow investors and along for the ride. I would be willing to invest half of what you need for 10% of the business. I'm not really experienced in the field, so I'm going to pass on the opportunity for stocks in the company, but I can provide you with a loan on the same amount, 7,500 for 5% and it needs to be paid back in 2 years. That's what I can offer you. Well, I could team up with Daniel, and then if Caroline can also bring in her loan, then you should have plenty of starting capital to get this off the ground. At three Experienced foxes. Sumi hit the 3-fox jackpot. Coming up the stairs of the cage is Otto, with a green venture set out to make lots of money and lots of clean electricity. Ja, här var vi på med samma. Ja. Hej, vi har ett företag som heter Greenverse. Kort sagt så arbetar vi med el. Och vår specialitet så är grön el. Vi vill rädda planeten, hjälpa planeten. 100 000 euro för 10% av mitt företag är vad jag söker idag. Så globala uppvärmningen är ett jättestort problem i dagens läge. Det förstör inte bara för oss utan det förstör också för andra. Och det är inte bara lite vi påverkas. Det syns inte så bra här i Finland. Jag tror att vi har det så otroligt bra här. Men i många delar av världen så påverkas man extremt mycket av den globala uppvärmningen. Vi måste ta tag i det och göra någonting. Vi vill inte bara göra det här med pengar. Visst, pengar är roligt. Vem tycker inte om pengar? Pengar styrs för allt.
Men planeten är ändå otroligt viktig, för vi har ju bara en planet. Jag menar, förstör vi det här, vart ska vi då ta vägen? Vad gör vi? Som sagt, vi säljer el som råvara. Vi har solpaneler som är fält. Vi jobbar också med vindturbiner. Så allt som är förnybart och som kan vara bättre till planeten än till exempel olja. Vilka är våra kunder? Våra kunder så är Finlands unga vuxna och äldre som lider av elkrisen i världen. Samt industrier. Vad kommer jag att göra med pengarna? Jag kommer att tillverka en solpanelspark. Vi kommer ha mediadesign. Och arbetskraft, för det behövs ju. Uppskattad vinst i år är 500 000. A tight pitch by Otto for a better environment. Daniel, feeling blessed by the speech, would like to know just how it's possible. About ni präster. Ja, vi har nog präster i släkten. Jag brukar komma fram på det sättet. Det är faktiskt både farbror och annat med släkt, så att ja, det finns nog släkt. Han var det i blodet så att säga, och predik som du sa själv. Ner på och köpa saker till det, så på vilket sätt vad man ligger bakom det här kalkylen eller uppskattade vinst 500 000 och på sidan det ekonomiska modellen. Det här är en grov uppskattning. Det här är något som vi har på 100% klart ännu, men det här har vi gissat vi får efter tanke att vi kommer bygga solpaneler. Ifall att ni investerar så bygger vi solpanelspark. Med de pengarna vi får av det, vi säljer elen därifrån. Hur stor är den här investeringen i den här solpanelsparken? Jag lägger 70 000 då, bara en solpanelspark. Okej. 70 000 är en solpanelspark. Så blir det jättestor. Så blir det riktigt stort. Och vi kommer inte komma upp till 500 000 euro på ett år. Okej. Tror jag i alla fall. Ja. Jag tror man handlar mer kanske om en investering på 3-4 miljoner euro för att komma upp till en vinst på ungefär 500 000 på ett år. Jag tror det kan vara svårt till det särskilt verkligt kunder för sån infrastruktur som vi måste skapa för det. Mycket enklare än att sälja åt ett annat bolag. Har ni kollat på några platser var den här parken skulle placera? Vi har lite bakom och en som kollar så det är desto närmare. Att det skulle vara läge att ha ett ganska stort företag på tråden så att man ska få bygga parken rätt så nära det företaget i fråga som använder mycket ström. Så då är det ganska enkelt att sälja det här. Då skulle nog kännas bättre att investera i ett på klart att man vet att det kommer till. Allt tillbaka inom en tid. Ja. Superbra koncept och tanke och idé. Investeringsbehovet kommer att vara mycket större än 100 000 euro för att det här snabbt kunna växa till en nivå gör det intressant i form av en avkastning för mig. Jag har inte det kapital i mitt primära inkomstkällor att sälja varor. Så jag är ut. Och jag tror att för att man ska nog få några storlek i det här så skulle vi behöva höja det 100 000 till 300 000 och för det skulle jag vilja ha 50%. Så skulle vi sedan också behöva få in 20 000 till i ett lån så att vi har 1 miljon euro i egna pengar. Och sen så behöver vi också lån mot de pengar som vi då har ännu mer pengar för att vi ska få bygga handelsparken på 3,5-4 miljoner så att vi kommer upp till en sån nivå i vinst per år. Tycker att det låter som en ganska bra idé. Jag kör bara. Ja, kör bara inte. Jag ska försöka handla vad ska Ja. Christopher banks Otto's mission for a greener future. The next duo, Fanny and Selena, enters the fray with a product for all owners of furry companions. Ja, vårt företag är alltså Företagen. Det heter Fanny Gudman. Det är Selena Berg. Och han är annan för att håra och sen fastnar och allt det. Vi får inte låsa upp den. Ja, vår lösning på det här problemet heter Företagen. Det är alltså ett tvättmedel som stöter bort all olika slags hår. Och vi har samarbetskostnaden som köper för produkten. Och 20% av vinsten går åt till tillverkaren som är avhåll. Sen har vi lite om vår budget. Så vi tänkte först tillverka en sats på 10 000 produkter. Och de burkarna skulle alltså vara 1000 ml styck och säljas för 12 euro.
Och tillverkningen, transporter och distributionen skulle kosta ungefär 4 euro styck. Det är inte säkert, men... Och sen, som sagt, 20% skulle gå till tillverkaren Omo. Och det här betyder att vi ska få ungefär 64 000 euro vinst på den här första satsen produkter. Pengarna går till marknadsföring som är ungefär 20 000 euro. Tillverkning av de första produkterna som är ungefär 30 000 euro. Och transport som är 40 000 euro. Och det här är ungefär en uppskattning. Ja, bara en uppskattning. Och det betyder alltså att vi frågar efter en investering på 60 000 euro. Och vi får ungefär 40 000 euro vinst per år ifall det då tillverkas och säljs 10 000 produkter var 4:e månad. Men det här kan såklart variera beroende på hur bra den försäljningen är. NIC ska få tillbaka 75 000 euro, som är 25%, inom 4 år hade vi tänkt. A thorough pitch completed without a hair in sight. Will it react well with our foxes? Det var en bra presentation och jag hade tänkt igenom vad det ska kosta tillverka och vad det är för vinst och allt för produkt och så vidare. Och har ni tänkt sälja det här? Vad ska ni sälja det? Ja, så matbutiker och butiker i Finland har vi tänkt. Och så ifall det här skulle vara en succé så skulle jag väl säkert utomlands så kanske komma. Det här finns en annonsvara produkter på marknaden. Vi har nog försökt kolla men vi har faktiskt inte hittat någonting så därför vi har försökt utveckla det här. Jag undrar bara om det är 12 euro per produkt som lite för mycket för en vanlig konsument att betala. Med tanke på att vanliga tvättmedel är jättemycket billigare. Kan den här produkten vara farlig på något vis med farliga substanser eller något? Våra kemister som vi har jobbat med borde nog ha utvecklat en sån produkt som är säker för både djur och människor. Alla att använda. Jag kollar ni la 30 000 på tillverkning till det. Kanske ska vara bäst simplifiera det upplägget lite och försöka få bort tillverkning och transport till det och bara hitta något som Omo skulle vara nöjd med 1%. Fattig sköter allting. Så egentligen så skulle man tillverka det med den kemisterna och så säljer man det till Omo helt enkelt. Ja, ta en royalty. Ja. Man vänder på det att det ni som betalar 1% till Omo är Omo som betalar 1% till er. Ja. Jag säger, vad bättre. Ja. Och då är det egentligen bara lite marknadsföring så det är på sidan om som ska boosta den här försäljningen som skulle behövas. Ni har 20 000 som summa på marknadsföringen och jag skulle kunna tänka mig att gå in med 20 000 för en andel på 20%. Och så vi säger så. Vi säger så. Bra. Så tack för det här.